vegan, vill du ha en kram? Kom till Alingsås, vi är vegosås. Okay. Veganmat, matbanan, banan och korv har samma form. Vill du slippa våld och blod? Kom och sätt dig vid vårt bord. Maten är direkt från jord, inte gjord på mord. Vi skojar inte, men ingen fara. Vi är rara,